Lektion 1. Studera utomlands. Har du någonsin funderat på att studera utomlands? Jag tror att det skulle bredda mina horisonter och ge nya möjligheter. Ja, jag har övervägt det också. Att uppleva en annan kultur och lära sig i en främmande miljö låter spännande. Absolut. Det skulle vara en stor chans att förbättra våra språkkunskaper och träffa människor från hela världen. Plus, det kan förbättra våra CV och göra oss mer konkurrenskraftiga på arbetsmarknaden. Det är sant. Arbetsgivare värdesätter ofta internationell erfarenhet och förmågan att anpassa sig till nya situationer. Jag tror också att studier utomlands skulle hjälpa oss att bli mer självständiga och självständiga. Definitivt. Vi skulle behöva navigera i en ny stad, hantera vår ekonomi och hantera vardagliga uppgifter på egen hand. Det skulle vara en värdefull inlärningsupplevelse både akademiskt och personligt. Jag håller med. Vi skulle få ett nytt perspektiv och utveckla ett globalt tankesätt. Och låt oss inte glömma möjligheten att resa och utforska nya platser under pauser och helger. Ja, det är en annan spännande aspekt. Vi kunde besöka kända landmärken, prova olika kök och fördjupa oss i den lokala kulturen. Sammantaget låter studier utomlands som en fantastisk möjlighet för personlig och akademisk tillväxt. Jag kunde inte hålla med mer. Det är definitivt något värt att överväga. Lektion 2. Hisnande landskap och filter. Landskapet på vår vandring igår var hisnande. Använde du några filter när du tog dessa bilder? Nej, jag använde inga filter. Den naturliga skönheten var så fantastisk att jag ville fånga den precis som jag såg den. Det är jättebra. Ibland kan filter förbättra foton, men det är också viktigt att uppskatta naturens råa skönhet. Absolut. Filter kan ändra färgerna och stämningen på ett foto, men det är trevligt att ha en balans och fånga ögonblick autentiskt. Jag håller helt med. Det handlar om att hitta rätt balans mellan att förbättra fotot och hålla sig trogen mot den ursprungliga scenen. Exakt. Naturen har sina egna unika färger och belysning som inte alltid kan replikeras med filter. Det är också intressant hur olika människor uppfattar och uppskattar landskap annorlunda. Vad som kan vara hisnande för en person kanske inte är detsamma för en annan. Det är sant. Skönhet är subjektiv och alla har sina egna preferenser och perspektiv. Det är det som gör fotografering och natur så fascinerande. Vi kan fånga och dela våra egna tolkningar av världen omkring oss. Det är ett underbart sätt att uttrycka kreativitet och dela våra erfarenheter med andra. Definitivt. Och oavsett om vi använder filter eller inte, är det viktigaste att njuta av ögonblickets skönhet och skapa varaktiga minnen. Lektion 3. Kontrollera efter en större storlek. Jag behöver en större storlek till den här tröjan. Låt mig kolla om vi har den i lager. Säker. Ta din tid. Det är viktigt att hitta rätt passform. Jag är ledsen, men det verkar som om vi inte har en större storlek tillgänglig. Åh, det är olyckligt. Jag gillade verkligen designen på den skjortan.
Jag kan kolla med våra andra filialer för att se om de har det i lager. Det skulle vara bra. Tack. Jag hoppas att de har det. Jag pratade precis med filialen i centrum och de har skjortan i större storlek. Det är fantastiskt. Kan du be dem att reservera det åt mig? Självklart gör jag bokningen direkt. Du kan hämta det imorgon. Tack så mycket för din hjälp. Jag uppskattar det verkligen. Det är mitt nöje. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig att hitta rätt storlek. Lektion 4. Stärka marknadsinträde. Partnerskap med andra företag kan stärka vårt marknadsinträde. Rätt. Ja, samarbete med etablerade företag kan ge oss värdefulla resurser och kunskap. Absolut. De kan ha befintliga nätverk och distributionskanaler som vi kan utnyttja. Dessutom kan vi dra nytta av deras expertis och lära av deras tidigare framgångar och misslyckanden. Det är sant. Det kan hjälpa oss att navigera i potentiella utmaningar och fatta välgrundade beslut. Vi bör också överväga möjligheten till gemensamma marknadsföringsinsatser för att öka varumärkesmedvetenheten. Bra poäng. Genom att samla våra resurser kan vi nå en bredare publik och skapa mer intresse för våra produkter eller tjänster. Det är viktigt att hitta kompatibla partners som delar vår vision och värderingar. Håller med. Att bygga starka partnerskap kräver förtroende, effektiv kommunikation och en gemensam strategisk vision. Och när vi expanderar till nya marknader kan pålitliga lokala partners hjälpa oss att övervinna kulturella och rättsliga hinder. Definitivt. Det är ett strategiskt drag som kan påskynda vår tillväxt och öka våra chanser att lyckas. Lektion 5. Adrenalinrush och matläckerheter. Äventyret vi åkte på igår var definitivt en adrenalinkick. Jag kan inte tro att vi gjorde det. Jag vet. Rätt. Det var en så spännande upplevelse. Jag surrar fortfarande av spänning. Känslan av att tänja på våra gränser och kliva ut ur våra komfortzoner var otrolig. Absolut. Det är fantastiskt hur spännande upplevelser kan få oss att känna oss mer levande och närvarande i ögonblicket. Och låt oss inte glömma den läckra maten vi åt efteråt. Det var en fest för sinnena. Ja. Smakerna, aromerna och texturerna var helt enkelt gudomliga. Jag kan fortfarande smaka på dem. Att prova nya rätter och utforska olika kök är en av de bästa delarna av resor och äventyr. Det är det verkligen. Mat är en så viktig del av kulturen och det gör att vi kan ansluta till de lokala traditionerna och människorna. Jag kunde inte hålla med mer. Det är som att ta en kulinarisk resa och upptäcka nya smaker och kulinariska tekniker. Och det bästa är att vi kan återskapa några av dessa rätter hemma och dela upplevelsen med våra vänner och familj. Absolut. Det är ett underbart sätt att få tillbaka minnen och skapa nya. Verkligen. Kombinationen av spännande äventyr och utsökt mat ger oförglömliga upplevelser.
Det är stunder som dessa som påminner oss om livets glädje och skönheten i att utforska nya horisonter. Lektion 6. Väderproblem. Hoppas vädret samarbetar idag. Håller tummarna. Ja, låt oss hoppas på bra väder. Det har regnat mycket på sistone. Jag vet, det har varit ganska distert. Hoppas vi får lite sol snart. Jag också. Jag är trött på att bära paraply överallt. Det skulle vara trevligt att gå en promenad utan att oroa sig för att bli våt. Definitivt. Jag saknar att spendera tid utomhus utan regnkläder. Förhoppningsvis är väderprognosen korrekt den här gången. Jag håller med. Det är alltid bra att ha en uppfattning om vad man kan förvänta sig. Jag kollar väderappen varje morgon för att planera min dag. Det är en smart idé. Jag borde börja göra det också. Det hjälper mig att bestämma om jag ska ta med en jacka eller bära solglasögon. Jag glömmer alltid att kolla och slutar ångra det senare. Låt oss hålla tummarna för en solig dag idag. Ja, här hoppas på lite klar himmel och solsken. Verkligen. Det skulle vara en trevlig förändring från allt regn. Absolut. Ser fram emot att njuta av lite fint väder. Låt oss hoppas att vädergudarna är på vår sida idag. Jag hoppas det också. Det skulle göra dagen så mycket bättre. Låt oss vara positiva och hoppas på det bästa. Lektion 7. Skapa nya vänner. För att få nya vänner, det är lugnande att veta att det finns gemensamma intressen att ansluta över. Definitivt. Det är mycket lättare att inleda en konversation när du har något gemensamt. Så, vilka är några gemensamma intressen som du tror kan hjälpa till att få nya vänner? Tja, hobbyer som att spela sport eller musikinstrument kan föra människor samman. Det är sant. Sport och musik är bra konversationsstartare. Och hur är det med filmer och tv-program? Många tycker om att diskutera dem. Ja, popkultur är ett gemensamt intresse för många. Det är ett bra ämne att binda över. Jag tror också att volontärarbete eller deltagande i samhällsaktiviteter kan hjälpa till att träffa likasinnade människor. Absolut. Det visar att du bryr dig om samhället och kan leda till meningsfulla kontakter. Ett annat gemensamt intresse är att resa. Många älskar att dela med sig av sina reseupplevelser. Det är en bra poäng. Att resa kan utlösa intressanta samtal och skapa varaktiga vänskap. Och låt oss inte glömma maten. Att prova nya kök tillsammans är alltid en rolig upplevelse. Du har rätt. Mat förenar människor och kan öppna dörrar till nya vänskap. Så, det finns många gemensamma intressen att utforska när man får nya vänner. Definitivt. Det handlar om att hitta de delade passionerna och använda dem som utgångspunkt. Lektion 8. Hudvårdstips. Hej Anna, har du några tips för att upprätthålla frisk hud? Absolut.
Ett viktigt tips är att dricka mycket vatten hela dagen. Hur hjälper dricksvatten med hudvård? Ja, att hålla sig hydratiserad hjälper till att hålla huden fuktig och förhindrar torrhet. Det är vettigt. Vad mer kan jag göra? Ett annat tips är att rengöra ansiktet 2 gånger om dagen med en mild rengöring. Varför är rengöring viktigt? Rengöring tar bort smuts, olja och andra föroreningar som kan täppa till dina porer och leda till utbrott. Jag förstår. Finns det några specifika ingredienser jag bör leta efter i hudvårdsprodukter? Ja, leta efter produkter med ingredienser som hyaluronsyra och C-vitamin, eftersom de kan hjälpa till att förbättra hudens allmänna hälsa och utseende. Tack för råd. Finns det något annat jag borde veta? Ja, glöm inte att skydda din hud från solen genom att använda ett bredspektrum solskyddsmedel med SPF 30 eller högre. Solskyddsmedel. Förstår. Några andra tips du kan dela med dig av? Slutligen, försök att få tillräckligt med sömn och hantera stressnivåer, eftersom brist på sömn och hög stress kan påverka din hud negativt. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för alla fina tips, Anna. Lektion 9. Att göra en matbeställning. Hej, kan jag hjälpa dig med något idag? Ja, snälla. Jag skulle vilja beställa lite mat. Visst. Vad vill du beställa? Jag ska ha en cheeseburgare med pommes frites. Tack. Vill du ha några pålägg på din cheeseburger? Ja, jag skulle vilja ha sallad, tomat och pickles. Tack. Okej, en cheeseburger med sallad, tomat och pickles. Och vad skulle du vilja dricka? Jag ska ha en cola. Tack. Bra val. Något annat? Nej, det är allt. Tack så mycket. Du är välkommen. Din beställning kommer att vara klar inom kort. Lektion 10. Franska köket. Anna, har du någonsin provat fransk mat? Självklart. Jag kan inte vänta med att smaka på de läckra rätterna. Vilka är några populära franska rätter som du rekommenderar? En klassisk maträtt är coq au vin, som är kyckling tillagad i rött vin med svamp och lök. Det låter fantastiskt. Några andra rätter? En annan populär maträtt är ratatouille, en grönsaksgryta gjord med aubergine, zucchini, paprika och tomater. Jag har sett ratatouille i en film. Det såg utsökt ut. Det är verkligen läckert. Det franska köket är känt för sina rika smaker och uppmärksamhet på detaljer. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Vad sägs om desserter? Crème brûlée och tarte tatin är 2 ikoniska franska desserter du definitivt bör prova. Jag ska se till att prova dem. Fransk mat låter verkligen härligt. Lektion 11. Marknadsföringstrender. Hej, har du sett de senaste marknadsföringstrenderna? Ja,
Jag har hållit jämna steg med dem. Vad har du lagt märke till? Nåväl, en trend jag har sett är ökningen av influencer marketing. Varumärken samarbetar med influencers på sociala medier för att marknadsföra sina produkter. Det är intressant. Det verkar som en populär strategi nu för tiden. Vad mer har du stött på? En annan trend är den ökande användningen av videoinnehåll i marknadsföring. Videor är mycket engagerande och kan förmedla meddelanden effektivt. Jag håller med. Videor har blivit ett kraftfullt verktyg för att fånga människors uppmärksamhet. Något annat? Ja, det finns också ett växande fokus på personlig marknadsföring. Företag utnyttjar data för att tillhandahålla anpassade upplevelser till sina kunder. Personalisering kan definitivt göra skillnad. Det bidrar till att skapa en starkare koppling mellan varumärket och konsumenten. Har du sett några andra anmärkningsvärda trender? Ja, jag har märkt att hållbarhet och miljövänliga metoder blir allt viktigare för konsumenterna. Varumärken som använder miljövänliga tillvägagångssätt blir allt populärare. Det är fantastiskt att höra. Det är bra att se företag som tar ansvar för miljön. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Du är välkommen. Det är alltid intressant att hålla sig uppdaterad om de senaste marknadsföringstrenderna. Lektion 12. Grönska och förfriskning. Exakt, den friska luften och grönskan är så uppfriskande för själen. Jag kunde inte hålla mig mer. Att spendera tid i naturen kan vara föryngrande. Det är fantastiskt hur det att vara omgiven av träd och växter kan ha en så positiv effekt på vårt välbefinnande. Absolut. Det är ett bra sätt att undkomma liv och rörelse i vardagen. Jag känner mig alltid mer avslappnad och lugn när jag är ute i naturen. Det är en välkommen paus från betongdjungeln. Och naturens skönhet är verkligen imponerande. Färgerna, ljuden, allt kommer samman harmoniskt. Det är en påminnelse om naturens underverk. Vi bör vårda och skydda det. Definitivt. Vi måste ta hand om vår miljö och se till att den bevaras för kommande generationer. Det är sant. Vi bör alla göra vår del för att upprätthålla naturens skönhet och lugn. Kom ihåg att ta med vatten och snacks, naturligtvis, och glöm inte insektsspray. Bra poäng. Det är viktigt att hålla sig hydratiserad och skyddad när du tillbringar tid utomhus. Absolut. Att vara förberedd garanterar en roligare upplevelse i naturen. Jag kan inte vänta med att planera vårt nästa utomhusäventyr. Det är alltid en frisk fläkt. Lektion 13. Växande trender. Har du märkt några anmärkningsvärda trender inom specifika sektorer? Ja, jag har sett en intressant utveckling inom olika branscher. Vad sägs om dig? Ja, inom teknologisektorn får artificiell intelligens betydande dragkraft. Det integreras i olika produkter och tjänster. Det är sant. AI har potential att revolutionera många aspekter av våra liv. Några andra anmärkningsvärda trender.
Inom hälso- och sjukvården har telemedicin blivit allt populärare. Människor kan söka medicinsk rådgivning och behandling på distans. Telemedicin erbjuder bekvämlighet och tillgänglighet, särskilt för dem i avlägsna områden. Vad sägs om modebranschen? Hållbart moden får fart. Många varumärken fokuserar på miljövänliga material och etiska produktionsmetoder. Det är fantastiskt att höra. Det är viktigt för modebranschen att vara mer miljömedveten. Några andra sektorer. Inom fordonsindustrin blir elfordon allt vanligare. Människor omfamnar renare och mer hållbara transportalternativ. Elfordon har potential att minska vårt koldioxidavtryck avsevärt. Det är ett positivt steg mot en grönare framtid. Absolut. Det är spännande att se tillväxten och innovationen som sker inom dessa sektorer. Lektion 14. Nationalparker och hisnande stigar. Har du varit i en nationalpark någon gång? Ja, jag har haft möjlighet att besöka några. Den naturliga skönheten är helt enkelt hisnande. Jag håller med. Nationalparker erbjuder fantastiska landskap och unika upplevelser. Vilken var din favorit? Det är svårt att välja, men jag skulle säga att nationalparken med sina hisnande stränder och vandringsleder var verkligen oförglömlig. Det låter fantastiskt. Jag älskar att vandra och att vara omgiven av naturens underverk. Kan du berätta mer om det? Stränderna var orörda, med kristallklart vatten och mjuk sand. Och vandringslederna tog oss genom olika terräng och erbjuder otroliga vyer längs vägen. Jag kan föreställa mig hur imponerande det måste ha varit. Nationalparker ger en chans att koppla bort från det urbana kaoset och återansluta med naturen. Absolut. Det ger oss möjlighet att uppskatta skönheten i vår naturliga värld och vikten av att bevara den. Jag håller helt med. Nationalparker är inte bara en skatt för oss att njuta av utan också en påminnelse om behovet av att skydda vår miljö. Och det bästa är att nationalparkerna erbjuder något för alla. Oavsett om du gillar att vandra, titta på vilda djur eller bara koppla av vid stranden, det finns något för varje naturentusiast. Det är sant. Nationalparker tillgodoser ett brett spektrum av intressen, vilket gör dem tillgängliga och roliga för människor i alla åldrar. Det är alltid en bra idé att planera en resa till en nationalpark. Det är en möjlighet att varva ner, ladda och skapa varaktiga minnen. Absolut. Att utforska underverken i en nationalpark är en upplevelse som ingen annan. Det är en chans att koppla bort från våra livliga liv och återansluta med naturen. Lektion 15. Engelska lärande och konversationer. Att lära sig engelska kan vara utmanande, men samtal som dessa hjälper oss att öva och förbättra oss. Definitivt. Att delta i konversationer är ett utmärkt sätt att förbättra våra språkkunskaper och bygga flytande. Dessutom är det roligare och interaktivt jämfört med att bara studera grammatik och ordförråd. Absolut. Konversationer tillåter oss att tillämpa det vi har lärt oss i ett praktiskt sammanhang.
Och de hjälper oss att bli mer säkra på att använda engelska i verkliga situationer. Det är sant. Ju mer vi övar på att tala, desto lättare blir det att uttrycka oss effektivt. Det är också en möjlighet att lära av varandra. Vi kan korrigera varandras misstag och ge användbar feedback. Ja, konstruktiv feedback är avgörande för tillväxt och förbättring. Det är en samarbetsinlärningsprocess. Så låt oss fortsätta att ha dessa samtal regelbundet. De spelar en avgörande roll i vår engelska inlärningsresa. Jag kunde inte hålla med mer. Varje konversation tar oss närmare vårt mål att bli flytande engelsktalande. Absolut. Låt oss fortsätta utmana oss själva och tänja våra gränser. Med övning och uthållighet kommer vi att uppnå våra engelska inlärningsmål. Det är andan. Tillsammans kan vi övervinna alla språkbarriärer och bli självsäkra engelsktalande. Jag är upphetsad över våra framsteg och de framtida samtal vi kommer att ha. Det är en spännande resa framöver. Lektion 16. Erbjudande på rabatt. Hej Anna, gissa vad? Jag lyckades hitta en hel del. Det är spännande. John, vilken typ av affär hittade du? Det är en rabatt på de nya böckerna vi har velat köpa. Det är fantastiskt. Hur mycket rabatt fick du? Det är 30% rabatt, så vi sparar en hel del. Det är fantastiskt. Var hittade du den här affären? Jag hittade den online på en populär bokhandelswebbplats. Det är bekvämt. Var du tvungen att använda en kupongkod? Ja, jag var tvungen att ange en kupongkod i kassan för att tillämpa rabatten. Det är bra att veta. Jag glömmer alltid att leta efter kupongkoder. Det är värt att kontrollera innan du gör något onlineköp. Du vet aldrig vilka erbjudanden du kan hitta. Absolut. Jag ska se till att göra det nästa gång. Tack för tipset, John. Du är välkommen, Anna. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig att spara lite pengar. Jag också. Det är alltid trevligt att hitta en bra affär. Definitivt. Nu kan vi njuta av våra nya böcker utan att bryta banken. Lektion 17. Vägen att resa. Anna, har du några resetips? Ja, John. Ett tips jag alltid följer är att bära en karta vart jag än går. Det är en bra idé. En karta kan vara till stor hjälp, särskilt på okända platser. Absolut. Det är ett pålitligt sätt att navigera och hitta runt. Jag håller med. Med en karta kan du planera din rutt och utforska utan att gå vilse. Och det är också en bra säkerhetskopia om din telefon eller GPS misslyckas. Det är sant. Teknik kan ibland vara opålitlig. Ett annat tips är att hålla sig medveten om din omgivning och observera lokalbefolkningen. Det är värdefulla råd. Lokalbefolkningen vet ofta de bästa platserna att besöka och kan ge dig insidertips.
Exakt. Att interagera med lokalbefolkningen kan förbättra din reseupplevelse. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är alltid bra att lära av lokalbefolkningen. Slutligen, se till att packa lätt och bara bära väsentliga saker. Det är en bra påminnelse. Att resa med mindre bagage gör det lättare att flytta runt. Det är bekvämare och sparar dig från onödig stress. Tack för restips, Anna. Jag kommer definitivt att ha dem i åtanke för min nästa resa. Lektion 18. Låt degen stiga. Anna, jag försöker göra bröd, men jag är inte säker på ett steg. Kan du hjälpa mig? Självklart, John. Jag hjälper gärna till. Vilket steg är du osäker på? Jag är inte säker på hur länge jag ska låta degen jäsa. I allmänhet bör du låta degen jäsa på en varm plats tills den fördubblas i storlek. Det är bra att veta. Hur lång tid tar det vanligtvis? Det beror på receptet, men det kan ta allt från 1 till 2 timmar. Jag förstår. Finns det en specifik temperatur platsen ska vara? Helst bör platsen vara cirka 80 till 90 grader Fahrenheit, 27 till 32 grader Celsius. Okej, jag kommer att ha det i åtanke. Ska jag täcka degen medan den jäser? Ja, att täcka degen med en ren kökshandduk eller plastfolie hjälper till att behålla fukt. Det är vettigt. Jag täcker det ordentligt. Tack för din vägledning, Anna. Lektion 19. Bra idé. Andra hobbyer. Anna, jag älskar att spela frisbee. Men har du några andra hobbyer du rekommenderar? Absolut, John. En hobby jag rekommenderar är att måla. Målning låter intressant. Jag har alltid velat ge det ett försök. Det är ett bra sätt att uttrycka din kreativitet och koppla av samtidigt. Det låter underbart. Vilka material behöver jag för att börja måla? Till att börja med behöver du några grundläggande konsttillbehör som penslar, färger och dukar. Jag ska göra en lista och hämta de förnödenheterna. Några andra hobbyer du föreslår? En annan trevlig hobby är trädgårdsarbete. Det är givande att se växter växa och blomstra. Trädgårdsskötsel låter fridfullt. Vad ska jag göra för att starta en trädgård? Välj först en lämplig plats med tillräckligt med solljus. Välj sedan växter som trivs i ditt område. Jag hittar en solig plats på min bakgård och börjar undersöka de bästa växterna för min region. Det är en bra plan, John. Trädgårdsskötsel kan vara ett underbart sätt att få kontakt med naturen. Jag är glad att komma igång. Några andra hobbyer tycker du att jag borde överväga? Fotografering är en annan fantastisk hobby. Det låter dig fånga speciella stunder och utforska din omgivning från ett annat perspektiv. Fotografering låter spännande. Vilken typ av kamera rekommenderar du för nybörjare? För nybörjare fungerar en digital kamera eller till och med en smartphone med en bra kamera bra.
Det är bra att veta. Jag har redan en smartphone, så jag kan börja träna fotografering direkt. Det är perfekt, John. Det är en mångsidig hobby som du kan njuta av var du än går. Tack för hobbyrekommendationerna, Anna. Jag kan inte vänta med att utforska dessa nya intressen. Lektion 20. Frisbeetid. Anna, jag älskar att spela frisbee. Vilken tid ska vi träffas för att spela? Låter kul, John. Vad sägs om att vi träffas i parken runt 16:00? 16:00 funkar för mig. Parken är ett bra ställe att spela frisbee. Absolut. Det har gott om öppet utrymme för oss att springa runt och njuta av spelet. Jag tar med min frisbee. Har du några preferenser för frisbeefärgen? Vilken färg som helst är bra för mig, John. Så länge det är lätt att upptäcka under spelet. Okej, jag ska se till att ta med en färgglad frisbee. Jättebra. Och låt oss bjuda in några fler vänner att gå med oss om de är tillgängliga. Det är en bra idé. Ju mer, desto bättre. Jag kommer att nå ut till våra vänner och låta dem veta. Perfekt. Det blir en rolig och aktiv eftermiddag. Jag ser fram emot det. Jag också, Anna. Att spela frisbee är alltid ett bra sätt att varva ner och ha lite vänlig tävling. Absolut, John. Det är ett fantastiskt sätt att hålla sig aktiv och njuta av naturen. Väl, vi ses i parken klockan 16:00. Gör dig redo för lite frisbeekul. Lektion 21. Nattvila. Vad sägs om dig? Hur var din natt? Det var jättebra. Jag sov som en bebis. Vad sägs om dig? Det är bra att höra. Min kväll var också ganska vilsam. Jag sov gott. Det är underbart. En god natts sömn är så viktig för vårt allmänna välbefinnande. Absolut. Det hjälper oss att känna oss uppdaterade och redo att ta oss an dagen. Definitivt. När jag sover bra tycker jag att mitt fokus och produktivitet är mycket bättre. Jag håller helt med. Det är fantastiskt hur stor skillnad en god natts sömn kan göra. Det är det verkligen. Har du några tips för att få en god natts sömn? En sak som hjälper mig är att skapa en rutin för sänggåendet. Jag försöker varva ner före sängen genom att läsa en bok eller lyssna på lugnande musik. Det är en bra idé. Jag ska ge det ett försök. Tack för förslaget. Du är välkommen. Hoppas det hjälper dig att sova bättre också. Jag är säker på att det kommer att göra det. Tack igen, John. Inga problem. Anna, sov gott ikväll. Lektion 22. Temperaturkontroll. Hur är temperaturen idag? Det är runt 10 grader. Lite kyligt, men inte för kallt. Ja, jag förstår. Det är definitivt tröjväder då.
Ja, det är alltid en bra idé att klä sig i lager under denna tid på året. Absolut. Det är viktigt att hålla sig varm och mysig. Definitivt. Jag vill inte bli förkyld under vintersäsongen. Jag håller med. Det är alltid bättre att vara beredd och skydda oss från kylan. Det är sant. Jag är glad att jag tog med mig min halsduk och handskar idag. Smart drag. Det är bättre att vara säker än ledsen när det gäller vädret. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är alltid bra att kontrollera temperaturen innan du går ut. Ja, det hjälper oss att planera vår dag och klä oss på lämpligt sätt. Exakt. Så, är du redo att motarbeta det kyliga vädret? Absolut. Låt oss bunta ihop och få ut det mesta av dagen. Lektion 23. Vilodagar. Jag har tränat mycket nyligen och jag insåg vikten av vilodagar däremellan. Det är imponerande. Vilodagar är avgörande för att våra kroppar ska kunna återhämta sig och återuppbyggas. Ja, exakt. Det är under vilodagarna som våra muskler faktiskt blir starkare. Det är fascinerande. Det visste jag inte. Vilodagar hjälper också till att förhindra överträning och minska risken för skador. Det är vettigt. Jag antar att det handlar om att hitta rätt balans. Absolut. Att pressa oss själva för hårt utan ordentlig vila kan vara kontraproduktivt. Jag kommer att ha det i åtanke. Hur ofta tar du vilodagar? Jag brukar ha 1 eller 2 vilodagar per vecka, beroende på min träningsrutin. Det låter rimligt. Jag kommer att se till att införliva vilodagar i min fitnessplan också. Det är definitivt värt det. Din kropp kommer att tacka dig för det. Jag tror på dig. Tack för att du delar med dig av denna värdefulla information, John. Du är välkommen, Anna. Ta hand om dig själv och lyssna på din kropp. Lektion 24. Språkinlärningsverktyg. Jag tycker att det är bra att titta på filmer eller lyssna på musik på målspråket för språkinlärning. Det är en bra idé. Fördjupning genom media kan vara ett roligt och effektivt inlärningsverktyg. Ja, det utsätter oss för naturligt konversationsspråk och hjälper till att förbättra våra lyssningsfärdigheter. Absolut. Det ger också sammanhang åt kulturella insikter. Definitivt. Dessutom är det ett roligare sätt att lära sig jämfört med traditionella läroböcker. Jag håller med. Det är som att lära sig medan man blir underhållen. Exakt. Och när vi stöter på nya ord eller fraser kan vi leta upp dem för bättre förståelse. Det är en bra poäng. Det är ett praktiskt sätt att utöka vårt ordförråd. Det är också bra att titta på filmer eller lyssna på musik med undertexter på målspråket. Ja, på det sättet kan vi koppla de talade orden med deras skriftliga former. Exakt. Det är ett multisensoriskt tillvägagångssätt som engagerar både våra visuella och auditiva färdigheter. Jag kommer definitivt att prova. Tack för förslaget, John.
Du är välkommen, Anna. Njut av din språkinlärningsresa. Lektion 25. Parkmöte. Ska vi träffas i parken? Visst, låt oss träffas där om en timme. Låter bra. Vi ses där. Jättebra. Jag tar med en filt och lite snacks. Perfekt. Det kommer att vara ett trevligt sätt att njuta av naturen. Jag ser fram emot det. Parken är alltid så uppfriskande och fridfull. Jag håller med. Det är ett bra ställe att koppla av och varva ner. Och det är ett bra tillfälle att öva våra engelska konversationsfärdigheter. Definitivt. Att fördjupa oss i verkliga konversationer är det bästa sättet att förbättra. Jag kunde inte hålla mig mer. Plus, vi kan njuta av det vackra landskapet medan vi chattar. Det är sant. Naturen har ett sätt att inspirera och lugna oss. Det är som ett friskt andetag för både våra kroppar och våra sinnen. Absolut. Jag är glad att vi valde parken som vår mötesplats. Jag också. Vi ses om en timme, John. Ser fram emot det, Anna. Vi ses snart. Lektion 26. Kostbegränsningar. Har du några kostbegränsningar? Nej, jag är inte kräsen, men Jane är vegan, så vi brukar tänka på det när vi planerar måltider. Det är bra att veta. Det är alltid viktigt att tillgodose olika kostbehov. Absolut, det hjälper till att se till att alla kan njuta av måltiden tillsammans. Har du provat några veganska rätter själv? Ja, jag har. Det finns några riktigt läckra veganska recept där ute. Det är förvånande hur smakrika de kan vara. Jag håller med. Vegansk matlagning har kommit långt, och det är fantastiskt att se de olika alternativen som finns tillgängliga nu. Definitivt. Det är också ett bra sätt att införliva mer växtbaserade måltider i vår kost. Det är sant. Det är ett hälsosammare val och bättre för miljön också. Exakt. Det är en win-win-situation. Jag tänker på det när jag planerar vår nästa måltid. Tack för att du delar, Anna. Du är välkommen, John. Låt mig veta om du behöver hjälp med veganska recept. Jag uppskattar det. Jag kanske tar upp det erbjudandet någon gång. Säker, när som helst. Låt mig bara veta. Kommer att göra. Tack igen, Anna. Lektion 27. Kombinationslås. Jag måste öppna det här kombinationslåset, men jag glömde koden. Kan du hjälpa mig? Inga problem. Jag hämtar huvudnyckeln och öppnar den åt dig. Bra, tack. Du kommer alltid till undsättning. Det är inga problem alls. Jag hjälper gärna till. Jag är riktigt dålig på att komma ihåg koder och lösenord. Det händer med de bästa av oss. Det är därför det är bra att ha backup-läsningar.
Du har rätt. Jag borde nog skriva ner viktiga koder någonstans säkert. Det är en bra idé. Se bara till att hålla det säkert. Jag ska. Tack för att du öppnade låset, Anna. Du har sparat mig från en hel del frustration. Inga problem, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Jag är skyldig dig en. Nej, allt är en del av att vara vänner. Väl, jag uppskattar det ändå. Tack igen, Anna. Lektion 28. Äta ute. Låt oss äta ute för en förändring. Några förslag. Vad sägs om den nya italienska restaurangen i centrum? Jag har hört bra saker om det. Det låter som en bra idé. Jag är på humör för lite pasta. Perfekt. De har ett brett utbud av pastarätter på sin meny. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Jag också. Jag skulle behöva en paus från matlagningen ikväll. Det är skönt att någon annan förbereder en måltid för en förändring. Absolut. Dessutom ger det oss en chans att prova nya smaker och kök. Jag ser fram emot det. Låt oss göra en reservation. Visst, jag tar hand om det. Vilken tid fungerar bäst för dig? Vad sägs om 19:00? Fungerar det? Låter bra. Jag gör bokningen för 19:00 på den italienska restaurangen i centrum. Utmärkt. Jag kan inte vänta med att njuta av en utsökt måltid med dig, Anna. Lektion 29. Flygplatsanläggningar. Jag önskar att alla flygplatser hade platser som denna. Absolut. Det gör resan roligare. Det är trevligt att ha bekväma sittplatser och laddstationer. Och gratis wifi är också en bonus. Definitivt. Det hjälper till att fördriva tiden medan du väntar på flygningar. Dessutom har du ett bra urval av butiker och restauranger här. Det är sant. Det är bekvämt att ta en bit att äta eller shoppa. Och flygplatsloungen är ett bra ställe att koppla av. Ja, det är en trevlig flykt från terminalens liv och rörelse. Jag ser alltid till att komma tidigt så att jag kan spendera lite tid där. Det är ett smart drag. Det är ett sätt att göra reseupplevelsen trevligare. Absolut. Och det är värt det, särskilt för längre uppehåll. Jag kommer att ha det i åtanke inför min nästa resa. Tack för tipset, Anna. Lektion 30. Konst och avkoppling. Det är ett bra sätt att koppla av och göra något vackert. Jag är glad att vi delar samma passion för konst. Det är en terapeutisk aktivitet som gör att vi kan uttrycka oss. Exakt. Det är en form av egenvård och ett sätt att varva ner. Jag tycker att det är lugnande att fokusera på att skapa något med mina händer. Jag också. Det är en paus från den digitala världen och skärmarna.
Och det bästa är att se det färdiga konstverket och känna sig fulländad. Absolut. Det är en känsla av uppfyllelse och stolthet. Och det är underbart att kunna omge oss med våra egna skapelser. Definitivt. Det ger en personlig touch till våra bostadsutrymmen. Jag är tacksam för att vi har detta gemensamma intresse. Det för oss närmare. Jag också, John. Det är ett speciellt band vi har. Låt oss få mer tid för konst i våra liv. Det är värt det. Jag kunde inte hålla mig mer. Låt oss fortsätta skapa och koppla av tillsammans. Låter som en plan. Anna. Jag ser fram emot vårt nästa konstnärliga äventyr. Lektion 31. Att göra skillnad. Jag har funderat på hur vi kan göra skillnad i världen, oavsett hur liten den är. Det är ett bra ämne. Det är viktigt att ha en positiv inverkan. Vilka idéer har du? En sak vi kan göra är att volontärarbeta i lokala organisationer. De behöver alltid extra hjälp. Absolut. Volontärarbete är ett fantastiskt sätt att ge tillbaka till samhället. Vi kan välja orsaker som vi brinner för. En annan idé är att delta i välgörenhetsevenemang. De samlar in pengar för olika orsaker och skapar medvetenhet. Det är en bra poäng. Det är viktigt att stödja de behövande. Vi kan gå med i välgörenhetslopp eller promenader för att bidra. Vi kan också göra små förändringar i vårt dagliga liv, som att minska avfall och återvinna. Det kan verka obetydligt, men det lägger sig. Jag ska se till att kolla det innan jag köper en. Återvinning är viktigt för miljön. Vi borde alla göra vår del. Absolut. Varje liten åtgärd räknas. Vi kan också utbilda andra om vikten av hållbarhet. Det stämmer. Det är viktigt att dela kunskap och öka medvetenheten. Vi kan organisera workshops eller skapa informationsinnehåll. Det handlar om att göra skillnad, oavsett hur stor eller liten. Tillsammans kan vi skapa en bättre värld. Lektion 32. Kontrollera innan du köper. Jag planerar att köpa en ny smartphone. Några tips om vad jag bör kontrollera innan jag gör ett köp. Bra poäng. Jag ska se till att kolla det innan jag köper en. För det första, överväga de funktioner du behöver. Definitivt. Jag vill ha en bra kamera och gott om förvarning. Vad mer ska jag tänka på? Batteriets livslängd är viktigt. Se till att det kan hålla dig hela dagen med normal användning. Det är en bra poäng. Jag vill inte ständigt leta efter laddningspunkter. Vad sägs om operativsystemet? Du bör välja mellan iOS och Android, beroende på dina preferenser och vad du är van vid. Jag är mer bekant med Android, så jag kommer förmodligen att hålla mig till det. Hur är det med telefonens hållbarhet? Det är viktigt att kontrollera om telefonen har en robust konstruktion och om den är vattentät eller har ett skyddande fodral tillgängligt. Rätt. Jag vill ha en telefon som tål oavsiktliga droppar och spill. Några andra tips?
Glöm inte att jämföra priser och läsa recensioner. Det är viktigt att hitta ett pålitligt och prisvärt alternativ. Tack för råd. Jag kommer att se till att ha dessa tips i åtanke när jag väljer min nya telefon. Lektion 33. Utforska intressen. Jag letar efter nya hobbyer att utforska. Några förslag? Det är alltid spännande att prova nya saker. Vad intresserar dig? Jag kan hjälpa dig att brainstorma. Jag har alltid velat lära mig ett instrument. Jag kanske borde börja med gitarren. Det låter jättebra. Att lära sig ett instrument kan vara en givande upplevelse. Du kan börja med online tutorials. Jag kommer definitivt att göra det. Några andra förslag på hobbyer? Vad sägs om att måla eller rita? Det är ett fantastiskt sätt att uttrycka kreativitet och slappna av. Det låter intressant. Jag har inte ritat på flera år, men det kan vara kul att prova igen. Ett annat alternativ är trädgårdsarbete. Det låter dig få kontakt med naturen och odla dina egna växter och grönsaker. Trädgårdsskötsel låter avkopplande. Dessutom kommer jag att ha färska råvaror. Några andra hobbyer du kan tänka dig? Du kan prova att laga mat eller baka. Det är en praktisk färdighet och du får njuta av läckra måltider eller desserter. Det är sant. Lektion 34. Forskning innan du köper. Har du någonsin varit på en berg- och dalbana? Jag minns att jag körde den röda. Det var så spännande. Åh, jag minns den där. Det var så snabbt och hade massor av slingor. Berg- och dalbanor kan vara mycket roliga. De får definitivt ditt hjärta att springa. Jag har funderat på att åka till en nöjespark snart. Det låter som en bra idé. Se bara till att kontrollera parkens säkerhetsbestämmelser och recensioner i förväg. Bra poäng. Jag ska se till att göra lite forskning och välja en park med bra säkerhetsrekord. Det är också en bra idé att kontrollera om det finns några höjd- eller viktbegränsningar för vissa åkattraktioner. Absolut. Jag skulle inte vilja bli besviken om jag inte kunde åka på en specifik åktur. Och glöm inte att kontrollera parkens öppettider och eventuella speciella evenemang de kan ha. Det är viktigt att veta. Jag skulle inte vilja besöka en dag när parken är stängd eller för trångt. Lektion 35. Brygga kaffe ordentligt. Tiden det tar vanligtvis cirka 4 till 5 minuter för kaffet att brygga ordentligt. Det är en bra tidsram, John. Att brygga kaffe kräver rätt tid för optimal smakextraktion. Hur kan jag se till att jag brygger kaffe korrekt inom den tidsramen? Börja med att mala dina kaffebönor till lämplig grovhet för din bryggningsmetod. Jag kommer att se till att justera kvarninställningarna i enlighet därmed för bästa resultat. Jättebra. Mät sedan rätt mängd kaffesump och vatten för önskad styrka. Så förhållandet mellan kaffe och vatten är avgörande för en välbalanserad bryggning.
Absolut. Följ det rekommenderade kaffe-till-vattenförhållandet baserat på din bryggningsutrustning. När jag har mätt allt, hur startar jag bryggningsprocessen? Värm vattnet till den perfekta temperaturen för din bryggningsmetod. Det är vanligtvis runt 195-205 grader F, 90-96 grader C. Jag använder en termometer för att säkerställa att vattnet når önskad temperatur. Bra idé. När vattnet är uppvärmt, häll det jämnt över kaffesumpen. Ska jag hälla allt på en gång eller i intervaller? Det är bäst att hälla det i intervaller så att vattnet mättar marken jämnt. Jag kommer ihåg att hälla långsamt och jämnt för att säkerställa korrekt extraktion. Utmärkt. Efter hällning, låt kaffet brygga ostört under den rekommenderade tiden. Så under de 4-5 minuterna borde jag undvika att röra om kaffet. Det stämmer. Att låta det brygga ostört gör att smakerna kan utvecklas fullt ut. När brygtiden är klar, vad är nästa steg? Doppa eller sila försiktigt kaffet för att separera grunderna från det bryggda kaffet. Jag ska se till att använda ett pålitligt kaffefilter eller press för att få en ren kopp kaffe. Det är en bra övning, John. Och slutligen, njut av din välbryggda kopp kaffe. Tack för vägledningen, Anna. Jag är glad att brygga kaffe ordentligt och njuta av smakerna. Du är välkommen, John. Att brygga kaffe kan vara en härlig upplevelse när det görs korrekt. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga. Jag uppskattar din hjälp, Anna. Jag kommer att se till att förbättra mina kaffebryggningskunskaper. Ha en underbar dag.